HJK väntar härnäst på hemmaplan. Serieledarna kommer hit. Känslan inför den matchen? Känslan är bra. Vi kommer för två segrar här och ja, självförtroendet på topp i laget. Hur är din egen form? Den är svajande. Det har inte alls varit som jag hade förväntat mig under inledningen av säsongen här, men ja, det är en ny match så det kan bara bli bättre. Det är mycket på gång i klubben just nu och innan Inter-matchen så följde ni ju med i Europa League-lottningen. Hur har snacket gått inom laget inför lottningen? Inte alls mycket. Det har varit lite spekulationer och sådär som är förståeligt, men vi fokuserar på nästa match och sen får vi se vad som har... Ja, nu blir det fel. under resan till Åbo efter lottningen, hur snabbt kunde ni släppa lottningen och gå på tankarna till Inter-matchen? Med en gång. Personligen så lade jag inte ner någon tid överhuvudtaget. Jag visste vilka vi skulle möta, men sen var det bara Inter-matchen som gällde och jag tror resten av laget gjorde det också. Det var inget snack överhuvudtaget. Det blev Inter Baku, alltså från Azerbaijan. Tankar inför det dubbelmöte och den resan? Oj. Det har inte varit så mycket tankar från min sida. Jag känner inte till landet eller klubben vi möter. Så att vi får se när man kommer dit. Det är det enda. Två veckor IFK Mariehamn. Det gick ju väldigt snabbt. Och så hamnade du här. Berätta lite kort om hur du hamnade i IFK Mariehamn. Ja, det var ju så här. Såklart, jag var ute utan kontrakt sedan januari. Och det här... Sen gick i våren och hörde ingenting. Och tänkte, nej fan, nu får jag flytta till Åbo. Och det här... Så samma dag jag flyttade, var på väg över. Och så ringde Stefan Strömborg och bara frågade liksom, att eftersom jag känner dem från TPS-tiden då. Att vara mina planer och så vidare. De sa att... Sa de bara att ja, att IFK är kanske inte intresserade beroende lite på Simon, hur han kommer att gå från honom. Och så det här, så ringer de, sen går det en vecka, så på onsdag ringer de att Stefan ringer att kan du komma över imorgon? Så tänkte jag att oj fan. Och det här, ja då blev det lite fort och jag kommer över torsdag morgon och snackar om lite matchen över telefon lite på onsdag kväll. Och så var det klappat och klart och så satt jag på bänken på torsdag, det är väldigt fort. Vad säger du om din första tid i klubben? Nej, det är ett trevligt ställe. Ett trevligt gäng, killarna är väldigt schyssta. Det är en sån här mix av, alltså, det är mer en sån här svensk stämning än kanske finns. Det är en sån här god mix av finsk och svensk och sån här. Det är trevligt, man känner sig väldigt välkommen direkt här. Hur är det att vara tillbaka i finländsk fotboll? Ja, det är trevligt. Det är ett tag sedan jag har varit och det är klart. Det är annorlunda än vad man varit de senaste åren, men jag tycker det är trevligt. Speciellt att spela på sommaren är ju skönt att man behöver inte frysa. Match mot HJK, serieledarna kommer till Wiklöf Holding Arena. Vad tror du om matchen? Ja, det är klart det blir svår match. Att det, här, de är ju solklara favoriter för ligaguldet då. Så att, ja, vi måste bara liksom se till att hålla det tätt bakåt och förhoppningsvis och spela bra offensiv fotboll. Det är det enda som gäller. Att vi får ta varje minut som det kommer.